Och de här äggen är 100% befruktade. 100%. Det är då dag 19, den slår över till dag nummer 20 om 3 minuter och vi har Arnold här. Tjabba tjabba! Jag missar på er. Nu visar vi upp flaggan. Tjena tjena på er konungar. Så nu är vi för tillfället är vi faktiskt hemma hos mig. Samuel vill ha ägg. Så jag tänkte varför inte. Jag har hemma här min pappa och min styrmamma. Vi får se om det blir några coola kycklingar som Arnold kan få syskon liksom. Bli adopterade. Vi har ju dem där borta nu. Jag har inte sett den här tuppen så jag vet inte om vi kommer bli attackerade. Ja, förra tuppen var rest in peace. Han ligger där uppe nu och svävar bland de andra tupparna. Den här tuppen sätter på dem. Hönsen är jävligt bra. Så jag tror faktiskt, och det innebär ju också att det är en större chans att de är fertila. Du ska träffa Ulla Britt, min favorit. Hon är så jävla tam alltså. Nu är vi verkligen ute på landet alltså, måste man säga. Ja, vi är ute på Dalarna. Ja. Anledningen till varför vi är det är för att Arnold är ju ensam. Och det var ju mycket snack om, ska jag behålla Arnold eller inte? Vad ska jag göra liksom? Och vi har kommit fram till att jag ska behålla Arnold. Ja. Men Arnold behöver polare. Antingen köper jag höns och liksom, eller så skapar jag nya liksom. Och det blir roligare än bara, alltså om det ändå finns så lätt och vi vet även att de är för tiden liksom. Och det kommer ju ändå från mig så det är liksom inom gänget, det blir skitbra, tjena tjena. Så det är det, så det kommer inte bli ägg från butiken den här gången, sitter gross och någonting. Så nu är det liksom befruktade ägg som jag vet kommer bli. Vi ser om de har lagt de här, ja. Åh, oh, herregud. Tjena, Britt! De ligger lite överallt, så där. Här har vi också ägg. Oh shit, det ligger 4 stycken där, tror jag. Vad jävlar. Och vill du känna på dem, eller? Ja, de känns varma. Oh shit, vad varma. Shit, vad varma. Det är Ulla Britt. Ja. De här två är sjukt tama. Resten hatar egentligen att jag ens kan pilla på henne. Kommer Arnold se ut såhär sen? Ja, Arnold kommer bli så här stor. Ding, ding, ding. Men alltså, vilket jävla nice hus de har då, helt ärligt. Ja, vi renoverade om det. Fan, jag var med och hjälpte till att bygga det. Men det var jag och min styrborsa. Farsan och styrborsan. Där ute dock var det jag och styrborsan. Okej, lite fin lag ändå. Ja. 7 stycken här. 7 stycken. Så jag tänker, de bör ju ha lagt där ute också. Hur många ägg lägger de ungefär per dag? Alltså vi har ju 9 höns. Jag skulle säga allt emellan 7 till typ 10. Alltså helt ärligt, vissa kan ju lägga dubbel. Alltså vi är helt seriösa alltså. Förut hade vi bara 4. Och då var det typ någon gång jag kom ut och så bara låg det 6 ägg. Jag bara, alltså jag frågade min styrmamma och jag bara, du, tog du äggen igår eller? Hon bara, ja. Jag bara, de har lagt 6. Hon bara, oh fan. Här ser vi. Tja! Det de gillar att göra, det Arnold kommer göra sen. Därför jag säger till att lägga med nya gräset. De sitter ju och letar mask med det. Vågar du hålla i tuppen? Är du... Bro... Oh, jävlar vad cool den här vita var! Det är därför jag fattar om du skulle kunna få något sånt. Vad cool den här var! Wee! Jävlar vad häftig den var! Ser du halsen? Ja, det där är den nya. I tuppen, är den farlig tupp? Alltså den kan bli... Nej, just våran tupp är... Jävligt chill. Våran förra tupp var jävligt chill. Annars, alltså bror, jag har en polare som har 5 höns och en tupp. Och den tuppen attackerar direkt när du går in. Alltså han är onådig, han vill inte gå i närheten. Så jag menar, alla är olika. Men det är games for days liksom. Tänk dig när Arnold börjar ploppa ut några konungar häromdagen liksom. Alltså jag menar... Free prairie! Röda ägget. Ja, jag vet inte vilket det är som poppar ut vilket liksom. Men de här är ju nya äggen. Jag antar att det kommer från någon nya hönsen. Och den är asball också. Den där är fett cool. Den är blå fjäder i svart. Ja. De här kommer från nya. Så då kan det antingen vara någon av de här som har du vet, vit, grå, svarta fjädrar. Som är typ prickiga. Eller så kan det ju vara den där asmaxade. Jag tror den där asmaxade lägger gråa ägg. Det här är liksom ett vanligt Arnold. Jag vet inte. Alltså, för du ser ju själv. Ingen av dem ser ut som Arnold. De här kommer från Britt-Marie och dem. Det skulle ju vara asballt att ha en sån också. Det här är ju en gamble. Det här är liksom CSGO liksom. Det här är ju... Som öppna en låda. Det är som öppna en låda. Man vet inte vad det blir för någonting. Jag har ju ingen jävla aning om vilka ägg och vilka liksom. Men jag vet att det här är de nya. Så det kan ju antingen vara den prickiga. Eller så den här askola med halsen.
Den skulle ju vara axmaxad att ha liksom. Och de här äggen är 100% befruktade. 100%, den här killen. Fan här på tuppjärven. Tuppjärven sitter ju på och sätter på dem varje dag. Ja, de är jävligt befruktade alltså. Ja, åh fan. Hur många blev det då? Så vi har ju tagit 2 till mig. För pappa de vill ha ägg. Hur många blir det? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vi filmar inte det, men vi fyller ju på med det där. De här, det är de här äggen jag snackar som typ grågröna. De är så jävla coola alltså. Och du fick ju alla, och du pratade ju också med min styrmamma som berättade om vad det var för olika raser, så du har koll på det också. Men det kommer bli skitnice, så kan vi bara döpa dem. Ja, de coola. Kan vi jämföra det med ett vitt ägg typ? Ja, den här då. Ska vi ta den här prickig eller vi tar den här? Den här är jävligt ball. Så här ser man ju skillnaden. Den här är lite mer grön. Alltså, jag är fett taggad på den. Ja, den, alltså. Den är också riktigt jävla taggad på. Jäklar. Och sen är den här, de här är riktigt vita. Den här är väl lite mer... samma sak förutom att den har prickar typ. Så ja, de här kommer bli jävligt coola att se. Let's fucking go! Jo! Hej! Du är här igen! Ja, jag är fan tillbaka. Okej, nu står vi här i badrummet. Vi kommer köra på övervåningen den här gången. Vi har äggen där. Tjabba, tjabba, tjabba. Nu har det faktiskt gått en dag sedan jag hämtade äggen. Jag hämtade dem igår på dagen. Och nu är det en dag senare och klockan är typ 20:10 på kvällen. Så eftersom jag åkte bil och äggen kan röra på sig när jag åker lite fram och tillbaka, så ska man låta äggen ligga helt stilla i rumstemperatur i en eller två dagar. Så det är gjort nu. Jag väntar en och en halv dag ungefär. Lite mer än en dag. Så nu kör vi igång helt enkelt. Jag är så jävla taggad på det. Jag tror inte ni fattar alltså. Här uppe kör vi. Vi kör badrummet här igen. Fast var det roligt så låter det. Förra gången var vi där. 2 månader sedan. Två månader sedan ganska exakt. Då var vi där nere. Men nu är vi här uppe. Så här har vi den maskinen som vi hade förra gången helt enkelt. Luftfuktigheten är på 71. Vi har temperaturen på 37,4. Vi vill gärna ha på 37,5. Jag vet inte varför den gick ner. Den var på 37,5 förr. Så i 21 dagar ska det här pågå helt enkelt. Nu är det 37,5. Nice. Vi kör igång, Alex. Fan, jag är taggad på att spendera någon timme i badrummet. Ja, det kommer bli så jävla nice. Och om vi har räknat ut rätt nu så kommer de här att ploppa ur äggen på midsommarafton. Och vi har ju tänkt att vi ska vara hemma hos mig på midsommarafton. Så det blir perfekt. Det blir jävligt perfekt. Så förut så skrev vi nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 på äggen så vi ska ha koll. Det är dock ett ägg här som... Ja, bra. Ja, det har ett frågetecken på sig och det är för att det här, jag kan inte se vilken sida som är den spetsiga och vilken som inte är det. Alltså håll upp det där. Det är omöjligt att se, tycker jag. Alltså jag tycker den här är spetsigare, men det är skitsvårt. Det är det. Man ska lägga den liksom spetsiga sidan ska vara neråt i den här maskinen. Och förra gången faktiskt när jag gjorde det här så la jag den spetsiga sidan uppåt, vilket var fel. Så det har jag lärt mig. Den här kan inte jag se vilken sida som är vilken. Så därför satte jag ett frågetecken på den. Men vi har 12 ägg här om inte jag har räknat fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jätteviktigt också en grej som jag lärt mig, det visste jag dock innan också, är att när man väl har öppnat upp här locket nu, då ska man inte hoppa och öppna upp locket för mycket under de här 21 dagarna. Först har man kommit ut för att man förstör luftfuktigheten och graderna, men just luftfuktigheten är jätteviktigt, speciellt mot slutet. När, för då kan man förstöra själva hinnan och så vidare, som inte kan ta sig ut, att den stelnar och så vidare om det inte är rätt luftfuktighet. Och man ska inte lysa för ofta med lampan på ägget. Så det är mycket nytt jag lärt mig som förra gången, så jag känner mig fett redo inför det här. Nu kör vi. De här, det här är nog mitt favoritägg, om jag ska vara helt ärlig. Och det är ett grönt ägg. Alltså det är hur coolt som helst. Så här sitter de. Och nu stänger vi. 3, 2, 1. Hej då! Nu piper den bara för att graderna gick ner till 35,2. Och luftfuktigheten gick också ner. Men det är mest för graderna. Den skriker sina piper just nu. Men så fort den har kommit upp till 36 tror jag, eller 37, då kommer den sluta pipa. Och det är inte en varning för att man inte ska hålla på att öppna och stänga locket. Nu kör vi, nu väntar vi typ 18-19 dagar så kommer vi se mig ligga här 3 dagar i sträck som förra gången. Ja, fast inte händer någonting. Nej, det är så spännande alltså. Det är helt sjukt. Så kommer den där första näbben då vill man inte lämna. 12 stycken, om det blir så många då. Och bara springer ut där på golvet och bara... Och sen har vi stora Arnold liksom. Oh, verkligen? Ska du hämta dem? Vi hämtar dem. Vänta, vad fan står du och steker? Står du och steker kyckling? Det är du som har köpt den. Men vad fan, Tede? Vi håller på att göra kycklingar. Tja, Arnold! Kolla!
Tänk dig att du föddes i den här lådan. Om du ser mer om den här mattan än att han har lite polare på väg här, så då vet vi det. Då vet vi det. All right. Mobiltelefonen är fortfarande i bilen. Välkomna allesammans. Vi befinner oss på Arlanda Test Track. Vi ska köra lite jävligt nice bilar idag. Tjabba, tjabba. Är vi taggade på det här? Jävligt taggade. Jävligt taggade. Jag var ju exakt på den här banan i höstas och åkte med en GT3 RS på bana här med en Porsche-förare som var helt sjuk i huvudet. Och jag sa ju till grabbarna här, alltså jag bara, ni måste åka med nästa gång vi drar hit. Och idag är vi här och jag har fått höra lite, alltså ni sa att jag överdrev. Jag mådde illa som fan. Och jag sa det, det är skitläskigt. Det går inte så. Ja. Du sa ju till oss, käka inte. Har ni gjort det? Ja. Vi har käkat ganska nyttigt. Fast vi käkar så här rågfull mat. Ja, okej. Jag var tränad innan, men jag har inte käkat efter gymmet. Men jag kan säga så här, alltså jag mådde så jävla illa efter förra gången jag körde. Så idag har jag inte käkat någonting. Jag är jävligt taggad på idag i alla fall. Förmodligen så får vi köra lite nice bilar också. Jag tror dock inte vi kör på bana. Så jag tänker att vi rullar dit och kollar vad det finns för bilar. Uff, alltså kolla den här GT3 som kommer här nu. Gasa för fan. Jag är nästan nervös för Linus skull. Om det skulle ske någonting på banan. Man vet aldrig. Vad som helst kan ju ske. Håll i det igen. Alltså. Ja. Ja man. Är det bra? Det är bra, kolla. Det är bra. Jag tänkte inte åka med nu, men... Inte. Nej, men sen kanske. Jag käkar bra sist. Ja, jo, jag vet. Men jag mår så jävla illa. Jag käkar nu precis. Jag är rädd att typ spy ner. Den här, han är jävligt taggad. Han har aldrig bra. Bilen värms upp lite. Det är den här jäveln Linus som ska åka med. Så vi har fest liten GoPro. Och så inväntar vi föran. Han är ute och kör någon Masha nu. Nej, Porsche Cab. Porsche Cab, så var det. Linus, hur mår vi än så länge? Nej, men det är lite pirrigt. Jag ska inte ljuga. Jag har faktiskt aldrig åkt någonting i de här mängderna. Liksom. Så det ska bli kul att se om man spyr. Liksom. Föraren du ska köra med, det är ju liksom, det är den farligaste föraren på hela banan här idag. Jag skämtar. Ja, jag vet, jag har hört det utav många här. Så att det känns jättebra. Men jag vill även säga att han är nog förmodligen den bästa här också. Ja. Så det kan vara lugnt, men det kommer nog vara roligast. Jag har varit med om. Alltså, jag har inte ord. Alltså, man bara sitter och typ, du fattar inte vad som händer. Det går så jävla fort. Han är jävligt duktig på att köra bil. Ja, vilken jävla snubbe. Kör Pontus alltså. Sjuk snubbe alltså. Det sjukaste jag någonsin åkt med. Men jag känner mig trygg hela tiden. Men det var så här, du vet när de här driftsen kom. Alltså, vet, man bara sög sig in i dörren. Det var helt... Nej. Alltså, det går inte. Jag vet inte hur man ska jämföra det här med något annat. Vi skulle ha ut med en GT3. Kommer jävligt nice. Ingen RS dock, men den är fortfarande jävligt fet. Så vi får se hur det här går. Tror de att jag drar ut på banan eller? Det tror de är helt fel. Så en Porsche GT3. Vi ska se vad den här rackan går för. Alltså min drömbil är ju en Porsche GT3 RS. Jag har sagt det 1000 gånger innan, men jag säger det igen. Det är en sån jävla fin och vacker och bra bil. Har du gjort det med Ferrari, Daniel? Den hade... Ja, 100%. Jag och Emil åkte ju en... Ferrari 488 tror jag, med typ så här 760 häst eller vad, på två hjul liksom, i höstas. Den bara spinnade och spinnade och spinnade, det var inte nice. Det här är jävligt skönt. Man känner ju, alltså du vet, bara sitta i stolen känner man att det är dags för att racea liksom. Så jävligt skönt. Den här vägen vi kör på just nu, den är inte jättestabil, så jag vill inte gasa på här. Men alltså, väghållningen känns jävligt skönt. Alltså riktigt nice, alltså jag... Porsche. Det är grejer. Förut var jag ett Lambo-fan. Men alltså, nej. Porsche. Porsche gör bra bilar alltså. Nej, den går bra. Den här går jävligt fint alltså. Nu tänker jag att det är fan Daniels tur. Får köra. Okej, det är Alex tur nu att åka med Pontus Porten.
Får vi se hur det går för den. Hur känner vi än så länge? Alltså han får gärna slakta med alltså. Alltså det bara kör fort han vill. Jag är stenkort. Ja, nu hoppar in ett barn där så vi får se om hon överlever där. Men efter det, då är det din tur. Alltså Alex leker lite flash i klocka och tror att det är ganska cool, men jag märker på hans beteende. Vi känner han ganska bra Linus, eller hur? Jag känner att han är 19 år den här killen, så att jag vet inte, han är lite tuffare nu än vad han egentligen är tror jag. Det är lite bajs i brallan tror jag. Och det är inget fel med det, men stå för det Mr. Tough Guy. Var det läskigt? Nej, alltså det var, han har ju kontroll, man känner ju direkt, så det var alltså bara följa med. Ja, man bara ler. Jag vet inte om det blir en råk för idag. Nej, vi får komma tillbaka i höst. Jag tror inte. Yes! Då är vi här, det är dags. Yes. Dagen är kommen. Vad är det dags för? Kör om med slappskydd. 5 år. Vi sa att det händer om 2 veckor kanske, 3 veckor eller ännu längre, men det är bara gått 3 dagar nu. Jag kunde inte vänta. Varför inte? Vi kör direkt. Så, alltså det här är helt sjukt, kom och kolla här. Ser ni skit i det? Vi var här och tvättade bilen för, vad kan det vara kanske? Jag vet inte när det var, det var typ 3 dagar sedan tror jag. Kanske 4 dagar sedan. Ja. Och den är redan så här skitig, jag vet inte fan alltså. Jag kommer ju lämna bilen här nu i typ 2 dagar blir det. Mm. Idag är fredag, jag kommer hämta den. När kan jag hämta den? Söndag kväll. Får hämta den. För då hinner den stå också i garaget lite så det hinner fastna på bilen. Ja. Så söndag kväll får du komma, för vi hämtar tillbaka din bil. Ja, det är taggad för att se hur det kommer bli. Så här ser den ut nu. Vi får se hur den ser ut sen. Den ska tvättas. Keramiska lappskydden ska på. Och sen, jag vet inte om man... Det är det. Det kommer vara massa andra grejer på vägen. Och vi kommer snacka mer om det sen. Exakt. När det är klart. Ni kommer se lite vid klipps egentligen nu. Hur hela processen ser ut egentligen. Men det är väl det. Hej då till den här nu, 2 dagar. We taking this shit, we run it down, even if he ain't had shit. Her real is my real, whatever she wrong, I let her have it. I'm gunning them down like ghetto, 7-6 to a make them do sit-ups. I was sitting they phone, they ain't pick up. Dicking her down and your bitch call me miss. Run a train on that bitch, I just hope I don't miss. I'ma fuck on your mama, then go on your sus. And I'm still in your ass if I ain't covering my pills. Man loaded with bullets, my chopper gon' spill. My bitch a model, she look like she came out from runway. They gon' run from the smart, I'm on gunplay. Finessing the blue, they go get in my way. Flying the scat, take the cops on the highway. They gon' do it. All right. Nu är det dags. Vi kör. 2 dagar senare. Hur blev den? Den blev grym. Den blev jävligt bra. Ja, shit. Alltså, det har varit knas nu när jag inte har bil. Nej. Morsan har fått skjutsa mig och det kändes som alltså, de gamla goda dagarna. Utan man gick i skolan och inte hade körkort. Men okej, okay, så den blev bra. Den blev jävligt bra. Du är nöjd alltså. Vill du gå in och kolla? Vi går in och kollar. Kom. Kör vi, let's go. Jävlar! Vad sjukt. Fy fan! Satan i gatan. Där måste jag säga, jag vet inte om man ser alltså, i kameran hur jävla klid den är. Jävlar vad sjukt. Första dagen, som sagt polering, tog hela dagen. Speciellt här bak, när du hade några rejäla repor precis vid direktplåten här. Så vi höll på med det jättemycket igår och idag har de fått härda. Som sagt, de har suttit ett antal timmar så jag ska kunna fastna på lacken lite bättre. Okej, så det var först tvättade du bilen? Ja, exakt. Sen polerar du? Polering. Och efter polering så körde vi med något som heter IPA. Ja. Det är som en sorts alkohol som vi går igenom hela bilen. Som tar bort ett medel, alltså som ett lager av glans. Och sedan efter lägger vi på det keramiska. Okej. Okay. Kör man det keramiska alltså en gång bara? Nej, vi har lagt på 2 gånger, så vi har 2 komponenter. Så en gång har vi lagt på den, ja. Låt den förväntat lite, så vi väntar i 3-4 timmar. Och sen en gång till för att kunna få den maximala och just den här starka, så den håller i 5 år. Så den, nu har den är extra stark på bilen. Okej, okay, jävlar. Okej, okay, jag blev jävlar. jag trodde faktiskt inte det skulle glänsa så mycket. Nej. Men vi rullar ut den och kollar hur den ser ut. Kör! Hur är det då? Kör!
And I'm bottom, man, always been lonely. But you didn't know because you ain't in love. Pull us up and you know that he calling for help. Messed up, bitch, I'm moving to stuff. Do that shit on my own, never needed no help. Up at 30, ain't no shooting like stealth. If I ever did wrong, call me out like a rough. I stayed down, that was right, what you did, it was love. Ayy, hey, you with it, huh? Helt sjukt! Helt sjukt! Klart! Nej, den vart bättre än jag förväntade mig. Jag ska vara helt ärlig och säga det. Tack. Ja, när du sa att den kommer glänsa till diamant och så, ah. Jag tänkte bara, ja, men det, han överdriver lite. Men det vart jävligt nice. Uppskattat. Jag tar det som en komplimang. Ja, nej, men så jävligt bra jobb. Jag måste bara säga det. Jag tänker de som kollar, de kanske undrar liksom, vad fan, gör något nice. Jag tänker, vi gör något nice. Jag snackar lite nu bakom kameran att vi kör en tävling. Mm, tycker jag också faktiskt. Jag kommer lägga ut ett inlägg på min Instagram. Där man kan delta i tävlingen. Jag tycker man ska tagga tre personer och sen ge en förklaring på varför just din bil ska vinna. Och vad vinner man? Det man vinner är självklart en utvändig tvätt. Och så tycker, jag att vi kör en polering på bilen. På valfri bil. Personen som vinner har en möjlighet att vinna en gratis polering. Det är nice. Och vad är värdet på det här? Upp till 5000 kronor skulle jag kunna säga. Det är jävligt nice. Jag kommer länka Instagram-kontot i beskrivningen, annars står det på skärmen just nu här. Och vi släpper tävlingen i samband med att den här videon droppas. Och så drar väl du en vinnare efter någon vecka någonting. Jag vet inte, det står väl inlägget. Jag kommer lägga inlägget vilket datum vi tar ut en vinnare åt det där. Jävligt nice, fett schysst. In och delta för fan, det är gratis. All right! Okej, nu har det gått väldigt många dagar sedan sist. Och som vi kan se här så är det nu dag nummer 18, och den kommer slå över till dag nummer 19 om... Ja, den borde göra det typ vilken minut som helst om man ska veta det. Nu blir det så här. Förra gången när jag gjorde det här, då livestreamade jag på Twitch när äggen kläcktes. Och det blev bara ett dag helt enkelt. Då var vi badrummet där nere, nu är badrummet där uppe. Men jag tänker att vi kommer flytta ner den här lådan till tvättstugan. Mycket lättare att hålla igång livestreamen där nere och om vi vill filma lite grejer. Folk vill ju gå in här och duscha och skit och gå på toa och skit. Och så kommer det vara igång en livestream här, det kommer kännas lite tjabba tjabba liksom. Så, äggen just nu som ni ser är i en sån här grej. Och blir det var tredje timme tror jag det är. Alltså det går två timmar emellan och sen bara, då vrider den på sig sådär och sådär. Men på dag, vissa säger dag 18 och vissa säger dag 19, jag gör det här på dag 19. Då ska man helt enkelt ta bort den här vaggningsgrejen eller gungningsmetoden och lägga äggen helt enkelt bara på den här platta. För de kan redan börja ploppa ut från dag, vissa ploppar ut på dag 18, vissa på 19, vissa på 20, men de flesta på dag 21 kan vara dag 22 också. Så i alla fall, så vi ska flytta ner här lådan. Och då tänker jag att vi får göra det väldigt snabbt. Jag ska dra ut sladden här och sätta ner den nere. Och det kommer vara en process som tar typ 30 sekunder. Så jag kommer inte, ingenting kommer att förstöras helt enkelt. Det är lugnt. Så, det här blir nog skitbra. Tackar, tackar. All right, in med den här. Den kommer väl visa samma tid då? Ja, exakt. Så tiden eller dagen och grejer kommer inte förstöras. Den känner igen sig ifall det skulle bli typ strömavbrott eller liknande. Så som vi ser nu, dag 18 direkt igen. Nu ska vi helt enkelt lyfta på locket och ta bort. Gör det när det står på, gör det innan då. Nu kommer jag vicka typ nu. Det är det. Nej, den har gjort det precis. Nu är det 1 timme och 59 minuter kvar. Okej. Om du nu varför piper är det för att luftfuktigheten är knas at the moment. Bort med den här då. Så. Det ska vara en handduk här. Sen placerar vi ut äggen helt enkelt. Här har vi frågetecknet. 11, nummer 9, nummer 2, 8, 3. Som vi ser nu, varför en piper grejer, det är för att för det första, eller det är temperaturen helt enkelt. Den är på 31,1 grader, 31,2 nu, den ska vara på 37,5 gärna. Men den kommer gå upp, alltså som vi ser nu, den går upp jättesnabbt. Luftfuktigheten också, måste också vara ganska hög. Vi kan faktiskt fylla på luftfuktigheten nu genom att hälla i lite varmt vatten. Jag hämtar en vattenflaska. Där är då luftfuktigheten, 45. Den lär stiga nu. Som ni ser, graderna var på 31 nyss. Nu är den på 34. Det går snabbt. 45 där. Vilken tror vi kommer komma ut först? Jag la upp en Snapchat-story faktiskt i... Vad var det? Igår eller för... Nej, i förrgår la upp en story. Och frågade folket vilken de tror kommer kläckas först. Jag vet inte varför, men
Alltså nästa, alltså med, ja, majoriteten, alltså typ 80% tror jag, skrev nummer 7. Jag vet inte varför, alltså nummer 7 är det här, alltså typ ljusgröna ägget som är skitlitet. Och jag vet inte, alltså jag har lyst på äggen typ 2-3 gånger nu under de här 19 dagarna. Men alltså det är typ bara 4-5 ägg man kan se igenom. De andra, de är, alltså skalet är liksom för tjockt eller vad man ska säga. Det går inte att se igenom. Så jag vet inte egentligen, men det är 2 ägg här i tror jag. 1 eller 2 ägg som jag har sett att de förmodligen inte är befruktade. Så det kommer inte bli någonting där. Men sen är det, vad är det, typ 2 eller 3 stycken jag har sett är befruktade och jag ser att ja, men det är kyckling där i. Så jag vet inte vilken jag tror kommer komma ut först. Om vi får tippa, vi har ju 12 ägg här. Jag har skrivit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eller 1 har ett frågetecken på sig, jag vet inte varför jag gjorde ett frågetecken på det. Men jag vill väl typ tippa på nummer... Alltså jag tar det där skitstora ägget, jag tror det var nummer 11. Det är bruna va? Ja, det mörkbruna ägget nummer 11 tror jag. Det är... Alltså det har jag sett, att det är en chicken där i. Och den tror jag kommer komma ut först och den kommer vara en big buy. Jag vet inte, vad tror du tror? Om du inte får säga 11 då. Det är svårt alltså, det är svårt. Ja. Nej, jag tror typ på 6:an alltså. Vilken är det? Jag har alltid gillat de gröna äggen. Ja men jag gillar också de gröna äggen. Jag tror på grönt då, nummer 6. Jag är taggad på att se hur de ska se ut faktiskt. Det är det. Men jag tror på ett grönt då. Alltså det är svårt att säga nummer 6 då. Ja du vågar inte säga nummer 7 som alla andra. Nej, för jag hade nummer 6 när jag körde innebandy en gång. Folk kommer kunna se det här på en livestream. Och om ni vill se i efterhand på livestreamen, den här videon kommer komma upp efter livestreamen helt enkelt. Så då kan ni gå in på min Twitch och kolla på det. Jag kommer länka i beskrivningen så kan ni se hela processen. Jag tror jag är live typ, alltså jag skämtar inte. Alltså den här processen för dem att kläcka ska ju ta upp till, alltså nej, alltså 2 dagar liksom. Så jag funderar på att vara live typ så här 20-30 timmar och bara ha en kamera igång här hela tiden. Det ska bli väldigt intressant, för nu är det liksom lite bättre lightning. Alltså det här är bättre ställe att live på lite än där vi var förra gången. Oh, yeah. Så då kan man bara sätta upp en kamera här och lite grejer, bättre ljus här. Och... Vi ses när det händer någonting, en update. Den lär slå över till dag 19, när som helst. En grej är ju så här nu att det kan bli att några kläcks på midsommarafton, vilket är på fredag. Och det är tisdag idag och de bör komma ut på torsdag, de här äggen, eller kycklingarna. Så det kommer ju folket på midsommar. Så jag tänker bara, shit, ska det liksom komma kycklingungar då samma dag på midsommarafton? Det blir lite kul i så fall, men vi får se. Jag uppdaterar er när det händer någonting. Okej allihopa, det är då dag 19. Den slår över till dag nummer 20 om 3 minuter och vi har Arnold här. Tjabba tjabba! Som har fucking skitit din jävla konen. Tjena Arnold, vad händer, brother? Tjabba! Tja! Tja! Arnold har stått här och kollat på äggen. Alltså jag vet inte vad, kanske 30-40 minuter. Bara stått och lyssnat och kollat, jag vet inte. Tjabba, du har några poler så kommer de typ en dag. Okej, så jag skulle spruta i lite mer vatten från vattenflaskan här i för att höja luftfuktigheten lite grann. Och den där ballar ut helt och det flög vatten in på handduken där. Och jag är lite rädd att äggen ska bli typ blöta och att det ska förstöra på någonting. Så det var en liten fläck här då. Så jag flyttade bort 2 av de äggen ditåt. Så som ni ser nu, den ligger typ alla ägg på rad här. Och jag vet inte om det kommer göra det svårt för dem på något sätt. När de ska ta sig ut eller ingen aning. Men det borde vara lugnt. Jag har sett lite klipp på YouTube. Där ligger det liksom flera ägg. Alltså jätte tajt med varandra och de kommer ut utan problem så det borde vara lugnt. Nej, du trampar i bajset, vad fan konungen. Okej, så morsan tryckte upp lite kort från skrivaren häromdagen på Arnold. De här bilderna är ganska gamla. Den här bilden där är väl typ 3 veckor gammal. Och den här bilden är typ, alltså den här gillar jag var typ 1,5 månad gammal. Någonting. Vi säger tack och godnatt här. Så ses vi imorgon. Så får vi kolla om det är någonting. All right, allihopa, det är dagen efter nu. Det är den 24 juni, kvällen innan midsommarafton. Och jag tror äggen har slagit över till dag 21 nu faktiskt. Jag sitter i mitt rum här och bara degar lite. Grejen är att jag kommer livestreama när äggen kläcks och så vidare. Och det ska jag göra självklart. Men jag tänker att jag startar livestreamen när det har hänt någonting med äggen. När man ser en liten process, kanske ett hål eller att ett ägg rör på sig. Att ja, men nu börjar det hända, för det där är ju en process som tar väldigt lång tid för äggen. Vi kan till och med kolla här. I naturen tar det 21 dygn och 6 timmar innan kycklingen kläcks. Från och med att hönan börjar ruva. Ja, men nu kör inte jag en höna då, men ni fattar. Jag tänker liksom, från att de börjar picka ett litet hål, då kan det ta liksom upp till ett dygn, om inte mer, innan den har kommit ut. Och jag vet inte, ska jag ha en livestream igång i typ så här 30 timmar? Det känns lite så här, tja, jag vet inte riktigt. Det kanske kan vara nice, ingen aning. Men, det har hänt en grej. Med ett ägg. Och jag ska visa er
nu. Vi går ner och kollar. Okej, så vi har tagit ut maskinen hit istället för att ha kvar den i tvättstugan. Och anledningen till det är för att tvättmaskinen är under själva bordet, jag ska visa. Så här har vi då tvättmaskinen och när den kör sitt race och är helt galen så den här nästan vibrerar, alltså hela bänken nästan skakar. Och då tänker jag liksom att det kanske inte är så bra för äggen och kycklingarna. Jag vet inte om de skakar, men typ nästan när bordet vibrerar liksom att det förstör för dem på något sätt. Man kanske råkar döda dem på något sätt, jag vet inte riktigt. Så jag flyttar ut lådan dit och det förstörs ingenting. Jag drar ut sladden i alltså 10 sekunder. Det var som när vi flyttade ner från badrummet där uppe hit ner. Det är lugnt. Så, men vi kommer flytta tillbaka in lådan hit om någon timme när tvättmaskinen har tvättat klart. För vi började tvätta lite kläder. Man behöver göra så faktiskt om dagarna ibland. Så nu ska vi se vad vi har sett hittills. Och det är nummer 6. Ser ni? Den har gjort ett litet jack där. Och det som är så sjukt är att Theo sa ju igår, jag har spelat innebandy och jag hade nummer 6 på ryggen. Och det är det ägget som håller på nu. Först av alla, för jag har inte sett typ någonting tror jag inte på något av de andra äggen. Så det är lite tvekmacka vad som händer med dem. Men vi får väl se. Den slog faktiskt precis över till dag 21 ganska nyligen. Så det är egentligen inte först nu de ska börja typ picka hål. Så det är väl inte konstigt att det inte har hänt någonting med andra egentligen. Det som är lite kul med ägget som håller på där och pickar lite hål, det är att det är det minsta ägget av dem alla. Och det ägget är liksom grönt och vi har liksom inte kunnat lysa med den här lampan under de här 21 dagarna och se om det är befruktat eller inte och om vi ser någon kyckling där i. För att den har så, jag vet inte vad man ska säga, mörk färg eller någonting. När man lyser med lampan så ser man inte igenom någonting. Så vi har inte vetat någonting om de där två äggen. Det är två grönar då. Så jag tänkte hela tiden, bara, det är förmodligen ingenting där i. Det går inte att se ett skit liksom. Men jag var så jävla glad idag på dagen när jag såg att det var ett litet jack där som nu har blivit lite större. Så den håller på och krigar och försöker ta sig ut förmodligen. Nu i alla fall tänkte jag gå live på Twitch och köra en vanlig stream. Alltså gibba lite CS och sådär. Jag tänker att jag kommer livea nu från typ 22.00 till 02. Så typ 4 timmar. Och sen efter det kommer jag starta igång livestreamen där nere på äggen och ha igång det hela natten. Jag tror vi kör en lång livestream då. Det får vara i typ 24 timmar, 30 timmar. Ingen aning hur lång tid det blir. Jag skiter i. Det blir kul. Folk vill ha en livestream, jag vill också en livestream. Det blir jävligt nice på äggen då. Så vi ses om 4 timmar. Fan vad intressant det kommer bli. All right allihopa. Nu är jag klar med livestreamen. Klockan är så mycket som 00.54. på natten. Livestreamen är igång i fucking tvättstugan heter det. Alright, så jag flyttar in äggmaskinen igen till tvättstugan också. Livestreamen är igång som sitter och vilar på två böcker och en tonfiskburk. Där vi webbkameran, där vi lampan. Annars är det helt mörkt inne. Liven är där. Shriba dam dam dam. Uppdatering när det gäller äggen. Vad har hänt, vad har inte hänt? Alright. Som ni ser, nummer 3:an har börjat picka lite hål. Vi har också nummer 6 som var den första som ni ser, lite hål där. Sen har vi även nummer 7:an. Det blir nog jävligt svårt att se det. Jag vet inte om man ser det, tror inte man ser det, men nummer 7:an har också gjort lite hål. Så det är 3 ägg än så länge som håller på att picka sig ur, vilket är jävligt coolt. Och de båda två gröna håller faktiskt på att picka sig ur, vilket är jävligt nice. Och det var de jag var rädda för att det inte skulle bli någonting med dem, för jag har bara 2 stycken av dem. Men båda två har gjort hål nu. Och med det sagt så tror jag faktiskt att jag säger godnatt härifrån. Det är midsommarafton imorgon, eller det blir ju idag då. Klockan är 1 på natten typ. Grabbarna kommer hit imorgon och jag ska hämta dem med båt. Så jag måste faktiskt gå och lägga mig nu. Jag ska upp rätt tidigt. Så hörs vi, ses om några timmar. Får vi se om det händer någonting med äggen. Det ska bli jävligt intressant. Jag ligger och sover. Jag bara vaknar. Jag sover typ så här 4 timmar. Jag bara vaknar av någonting. Jag vet inte varför. Eller vad det är.
Streamen har varit igång hela natten också. Köra till. Vi ser lite folk här som har suttit inne hela natten. Nej, jag var vaknade i mitt rum. Och så bara hade jag fortfarande datorn igång för att kunna se liksom. Men skärmen hade dött. Jag var snabbt in på luren och kollade. Vad ser kycklingen där? Alltså, vilken var världens chock alltså. Precis. Jävlar, vilken konung. En grå konung. Nummer 16. Det minsta ägget av dem alla kom ut först. Så good fucking morning. Hur mår vi? Vi mår bra, vi mår bra. Vi har varit uppe sen typ. Nej, vi har kollat klockan, var det 6 i morse typ? Nej, 5:30. Såg den här rackan. Alltså, helt däckad här, den där ligger. Det är svårt att filma in här. För det är... Vi måste zooma in jättemycket sen. Ja, för det är så fuktigt där inne. Men så den längst bort där, då är den första gråa. Och den här är ju den svarta som kom nu för en stund sen. Så liven är fortfarande igång, den har dött dock en gång för datorn behövde en uppdatering. Så jag startade liven igen för 2 timmar och 30 minuter sen och nu är klockan 11 på morgonen. Jag sitter och käkar frulle här, min yoghurt, kasin och gran. En burk på det. Alltså jag vill öppna upp och visa er, alltså öppna locket och visa. Men man förstör luftfuktigheten och det är jättekänsligt då de andra äggen ska kläckas. Man kan förstöra deras hinna och så vidare, så jag vill inte hålla på och fucka någonting. Ni får se snart, om en sen, all right? Hur mycket har du sovit i natt då? Jag har sovit jättemycket faktiskt, nej men kanske 7 timmar. Jag har sovit... 2 eller 3 kanske. Nej. Alltså jag sitter och kollar på min livestream, alltså på äggen där uppe i mitt rum. Och jag tyckte det var så jävla intressant. Och sen när jag vaknat av någonting, så jag bara sprungit ner hit och kollat. Och så bara, yes, en chicken! Alltså man tittar på hur många skal som borta så är det en... Alltså det är svårt att säga, jag hade ju rätt med att sexat skulle knäckas först. Det är den där. Det är sant, den gråa. Ja, skulle vi gissa på att så många är lite sena också. Men hur många kanske... tror du blir totalt? 7, kanske. 7? Ja. Åh oh, jävlar! Jag tror inte. Jag tror 6 stycken. Nej men tjena! Hej! Nu är vi här. Jag hörde, jag fick lite information att det börjar knäckas. Först på plats, alltid. Jag känner mig som en riktig gudfar och kolla, kolla på. Han är inte fin. Oh, och här har vi den andra koningen som ligger och slaggar. Hello little guy. Eller du är inte så liten en gång om jag jämför med de andra. Nej, det är bara så och sen så. Jaha, kom ut. Vi får inte glömma bort Arnold liksom. Jag känner att det är mycket fokus på den här nya rackaren. Ja, vi får inte glömma att ge lite uppmärksamhet till den här rackaren heller. Jävla konung det. Okej, jag tänkte att Arnold skulle få hälsa på lite. På de nya konungarna, får vi se. Kolla här, kolla här. Arnold där. Ja då. Titta in. Jaha, inte datorn. Det är dina nya polare. Du måste säga tja. Tja till Alfred. Alfred och Kurt som är där inne. Ja, det vill inte se det. Kolla där i nu, Arnold. Det är dina poler där i. Oh. Welcome! Tackar, tackar! Ja! Okay. Ska vi köra på dig, gubben? Ska vi köra lite? Det här är samma video som när vi var hemma hos mig. Ja, fan vad coolt. Ska vi på den där uppe, eller? Andy! Hej. Tja! Hej, hej. Ja. När du... Oh my god! Tjena pojkkonungar! Åh jävlar vad vilda! Oh my god vad sjukt! Fattat att vi gick och hämtade mig för typ 2 veckor sedan. 3. Oh my god. Jävlar vad sjukt! Jävlar vilka coola färger de är! Off-cam. Är den död? Nej, den kom ut ur det. Ja, det är ingen som ser död. Tänk dig, den svarta kom ut från ett vitt ägg. Åh, vad sjukt. Det är helt sjukt. Åh, det är sjukt. Ska du hälsa på dina barn, eller? Ja, det är Hero och så är Agda, eller vad var det? Åh, satan vad små och söta. Åh, de var så jävla gud. Den svarta är skitgullig. Ja. Öppna upp en lite snabbis då. Det här är fresh, det här är Theo. Ja, det är fresh. Oh my god. Åh, vänta. Fy fan, vad gulliga. Alltså, jag dör helt ärligt. Den är typ som min tumme, alltså. Men jag är inte lika stor. Jag får lite stress när jag står bredvid, för det är ju super shredd. Jag vet inte.
Helvete, vilken jävla dricka. Ja, så alltså, den där är TB. TB vadå? TB Nocco. Oj. Oj. Det här är mina barn. Vad här? En riktig jävla stänkare alltså. Fy fan vad den här ska stänka. Den är ful, den är fulaste som finns. Vad sa vi? Det är nog den fulaste ölen som finns. Alltså den där, det är som att dricka en ren jävla vodka. Den smakar ju allt från Shaitan upp till Jupiter så att säga. Smakfull klassiker så att säga. Jag tycker de mina dojer då boys? Det är mina. De fetaste. De brukar ha. Check deluxe på dig. Tjena kingen. Jävlar vad stor de blir alltså. För varje vecka som går. Jävlar! Och sen ska du ha massa små jävlar nu också. Skål. Första gången jag dricker bärs på, alltså jag vet inte hur jävla länge sedan det var. I år drack jag lite grann, men jag blev inte full. Det var lite jägershots i backen bak. Jag har inte käkat någon frulle så. Och innan det, då var det Halloween. Alltså Halloween, fattar ni hur lång tid det är? Damer och herrar, glad midsommar på er. Nu hissar vi upp flaggan. Den stora jäveln. Det är flaggdag idag. Grabbar, kom hit. Kom hit. Kom hit. Ja. Oj, fel. Helvete. Jag vill dö i Norden. Nej, den är fuckad va? Nej, det är för att det inte blåser. Nej, men... nej den är fuckad bro. Ja, den är fuckad. Ja. Damer och herrar, vi har 300 plus grades på grillen. Det är helt jävla sinnessjukt. Nu har vi marinerat här. Jag marinerade faktiskt igår. Så det har legat här ungefär 1,5 dygn. Och här har vi då fläskfilé. Så det här flyger då upp. Den här biten reagerar. Oh my god, hör ni ljudet? Fy fan. Ja, det är till och med fire flames. Eld flames heter det, sorry. Oj, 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 oj. Vi har fläskkarré, benfri, skivad och kryddad ifrån Gudrums. Stor kär till dem, tack så mycket. De som faktiskt skickade det till mig. Så bacon till er Gudrums, tack som fan. Det är ändå mjukt. Ja, jag satt vattnet. Chili bea. Det här är triumf, så att säga. Fan, du har grillat Daniel. Du har grillat. Tack. Klappa axeln. Tack. Hatten av. Har du grillat? Ballen är Houston. Hey, filling like Whitney. Kom igen då! I need a bag, bro. Send it to Clayley. I'm making his dog. När det är så här kallt i vattnet, då försvinner min gyno. Du har bara gyno när det är så här, när det är varmt, det är lökigt. Ja, jag uppskattar det här kalla vattnet faktiskt. It's got no guys! Ja, den existerar inte längre! Varför får inte kameramannen? Muktar! Varför får inte han in här? Va? Är du rädd för någonting eller vad? Nej, jag tänkte jag filmar ju för din... du är ju youtuber. Ja, just det. Så du behöver ju någon som filmar det du gör. Och det är jag. Okej. Ja, men det är moget. Jag tar det lite. Tack så fan. Headed out of stance, I deserve another 100 bands, I deserve another 100 fans, told them this was always in the plans, I just did it cause they said I can't. Vi ska pranka Adam just nu. Vi har de här svinstarka med Carolina Reaper, den här godisarna. Svinstark lakris, alltså skit jävla stark. Jag åt dem här en video för några veckor sedan om ni har sett det. Vi ska på Abdi och käka en sån här nu. Han har ingen aning. Okej, hör du Kasper? Jag hör det. Testa den här. Va? Vadå för tårta? Smaka rosa innan de är slut alltså. Ja, den är ljud. Lakris, jag och Daniel ska ju... Gillar du då? Jag och Daniel är ju... Bror, att vi är helt... Men det är tårtan inte klar än, den måste vara i frysen. Åh, den blir klar snart va? Var den god? Var den god eller? Jag sitter alltid och garvar va? Den var god va? Den var god va? Jag sitter alltid och garvar va? Den var god va? Jag tror inte kom undan. Åt han hela? Ja, åt han hela? Nej. Förlåt Andy. Nej. Men känner du inget? Driver du? Driver du? Han är odjur. Driver du? Det är Carolina som var spicy. Det är Carolina Reaper i hela. Det här var inte starkt alls. Driver du med mitt liv? Är det svensk och borde det vara bra, men... Va? Tog du en sån där råd? Han tog en hel. Mamma, så jag åt en hel. Jag tog en fjärdedel och kunde inte andas. Han tog hela.
En hel rosa tog han. Nej. Ta till då. Men nu kommer jag skita på mig. Oh my god. Va? What the fuck? Det är jävla ojur. Det är sjukaste jag sett. Nej, vet ni? Jag tror inte folk fattar hur starkt den Nej. Är. Nej. Men ja. Där, det är inget bra alltså. Det är kukt. Alltså du kommer skita lava alltså. Jag skämtar inte. Och när du torkar kommer som brännäsle. De har gjort ett bra jobb på hettan utav i tungan. Va? Den andra. Ja. Vad är det andra då? Den är bra, men resten är skit. Den andra var lite mer så här, wow. Jag var lite så här. Men jag ser det med grina! Han börjar grina! Nu, det är starkt, eller hur? I början är det inte starkt. Jag tänker inte röra mina ögon. Du är så jävla smutsig. Ja, ja. Hej! Min bil och snurrar i trakten. Det var vilt, det var vilt. Och jag kan inte se ryxen till låtarna! Det var vilt, det var vilt om natten, tjej. Chicken teriyaki, shake. Chicken teriyaki, shake. Chicken teriyaki, shake, shake, shake. Chicken teriyaki, shake. Kentro, you know, I'm actually from Brighton. Yeah, can you hear me? Jag måste dricka svett av den här All right. Live har varit gång i 13 timmar och 7 minuter och då har jag startat om den för datorn behövde en uppdatering förut som jag sa. Klockan är i alla fall 3 minuter i 10 på kvällen. Får vi se Adam? Vad håller du i? Jag håller i den lilla gulliga jävlan. Det är den första kvällningen som det kom den ut. Första. Det var den som kom ut vid 4, eller hur? Ja, 04 i natt. Så det enda vi har fått hålla honom varm är att blåsa liksom som man gör på vintern typ. Jag vet fan, det enda enklaste sättet är att vi liksom säger så här. Den är så jäkla liten. Alltså jag dör. Och det är sin jävla fin färg på den också. Okej, så hittills så har då 1, 2, 3, 4 stycken ägg har kläckts. Det är så jävla. Det är helt sjukt egentligen. Jag trodde ärligt talat inte. Nej, jag trodde inte det skulle bli så många. Jag trodde en max. Som förra gången. Som vi ser nu på liven, om vi kollar här då, så håller den femte håller på att komma ut just nu. Och vi är nästan 1000 personer inne i livestreamen inne. Jättekul. Det vore nice om vi kunde få med den här komma. Film på när den ploppar ut faktiskt. Det är väldigt nära nu. Man försöker lite ut så att de i alla fall håller sig gång eller här så här modens instinkt. Vi lärde oss när vi kläckte våra ägg så var att göra lite ljud, kolla till dem då och då om de behöver liksom efter ett dygn att hjälpa till med skalet och allting. Så det är ingenting som gör någonting emot dem, liksom en skada eller någonting. Så länge det inte är embryon, för den käkar de upp och då kommer det ut ur. Så det är därför vi gör de här ljuden, liksom visslingsljuden så att säga, för att imitera mammorna eller mammahanarna. Klockan är 02:25. Kom precis hem efter lite saft och bullar och glasstårta och jordgubbstårta och grejer. Åh, för fan gott. Det var gott med tårta faktiskt. Åh, jävla gott. Nu grejen så här. Jag gjorde en egen gurkmajonnäs igår. Ni vet att jag älskar gurkmajo. Jag tänkte så här, jag gjorde inte bara den för ingenting liksom. Här har vi den, jättefin och vacker. Och den måste ju såklart användas. Så det vi då gör nu är att vi håller på att värma upp grillen. Så har vi lite schyssta korvar vi ska stänga på. Och kabban oss igen. Kan du slice upp den här jäveln? Mm. Gudruns löser nattköket. Gudruns, den där känner så här. Kärna till er. Aldrig mått så bra i mitt liv. Glöm midsommar på er jävla. Du har fan lyckats bra med den här gurkmajon. Vad tyckte du? Jag fick lite på fingret och så här stickade av, helt ärligt. Ja, hur var korven då? Jag hörde bara. Jag har ändå grillat nu mitt i natten och bara kämpat här. Hurra, vad gott det var. Tack. Här, ge mig Jonis. Ge mig Jonis. Jag behöver ingen sinap. Ge mig gurkmajon, vad fan är det? Ge mig Jonis och gurkmajon. Oh. Alltså, det här var det godaste jag käkat. Helt ärligt, det smakar sig som en god räksallad. Ta mig, vart det bra? Korv. Oh my god. Jag vill bara säga att jag är myggbiten på hela kroppen. Okay, men man har stått här och grillat hela anställningen då. Nu kör vi. Mm. Hoppas du är nöjd. Nu snackar vi, boys. Hello guys. Hello my boy. Den är så jävla cool. Vilken var det som kom först? Det var den där. Det var den där. Den är piggast. Oj. Ja, han är riktigt bra nu. Här har vi en Arnold 2.0, fast lite svarta fläckar på huvudet, ser jag. Oj! Krillor lite.
Den här kom först, va? Japp, den är vildast. Du kollade det, Tevar. Jag tar min kyckling. Kolla på den här, den var ju också asbar. För att den är helt svart, eller typ så här lite gråsvart. Oj. Men om man kollar under den, så är den lite gul här på typ stjärten och magen lite nedsidan. Och jävlar, däcker ju inte på dricken. Åh oh, jävlar, helt vild. Så ja, de är fan skit, de är skitbra, men du är fan en succé alltså. Tänk att Arnold har varit exakt den här sizen. Alltså jämför de här med varandra. Det här var Arnold för 12 veckor sedan. Ja, 12 veckor sedan, ja jävlar. I'm in the Billies, Tony don't miss me. Ballin' like Houston, ay, feeling like Whitney. Okej, så shoutout till morsan som har gjort en kartong ännu en gång. Vi har värmeplattan där de måste ha sin värme, jätteviktigt. Här har vi lite vatten så de inte drunknar i vattnet. Så har man lite stenar där. Där har vi lite mat till dem. Nu går de in och gömmer sig där. Tjabba, tjabba. Ner med de här två. Så. Varsågoda. Du också. Hello, hello, hello guys. Tjabba, Arnold också, vad händer? Alltså kolla hur satan de här är. Det är helt sjukt. Och du försöker fly. Nej. Va? Nej. Så det blev totalt då 6 stycken kycklingar av alla 12 ägg jag hämtade hos Adam. Lite mer än vad jag förväntade mig egentligen. Fast ändå inte. Ett tag trodde att jag skulle bli ägg av allting. Alltså av alla, eller ägg. Kycklingar av alla ägg. Men sen insåg jag bara, nej men det kommer nog inte hända. Det är väldigt vanligt att under processen ägget blir en kyckling. Att någonting går snett och att det inte blir en kyckling helt enkelt. Och jag antar att det har hänt här och alla ägg kanske inte var befruktade eller någonting. Jag vet inte riktigt. Jag vill sitta så här så att de inte rymmer den där korgen. Jag måste hålla händerna här för. Arnold verkar gilla den här som fan. Jag vet inte om det är för att den är lik Arnold. Dock är den här lite... Den är lite svarta pricka på huvudet. Det är väl enda som inte är likt Arnold. Annars är den typ exakt likadan. Grejen är att jag ska inte behålla alla de här 6 stycken kycklingar. Det hade varit svinkul, men morsan sa att det kommer bli för mycket jobb. För det är faktiskt morsan som tar hand om de här kycklingarna mest. Speciellt Arnold då, som jag haft nu i varje 12 veckor. Det är bara i princip morsan som har tagit hand om Arnold extremt, extremt mycket. Jag har också gjort lite grann absolut. Men det är hon som har liksom sett till så att den får springa runt ut och hålla på. Och vi har ju ett hönshus för nu. Det kommer ett till hönshus nästa vecka. Och sen ska vi börja bygga ett mycket större hönshus nu under sommaren också. Alltså som den kan bo i på vintern och så vidare också sen. Och nej men du vet, maten, ger den vatten och så vidare. Såklart gör jag också lite sådana grejer. Men i princip det är morsan som gör 95% av allting. Hon säger att det blir för mycket jobb att ha flera stycken. Men såklart man måste ju ha några fler. Så Arnold har några leker med och så vidare. Det känns lite konstigt att ha en hörna. För Arnold är en hörna, för jag som inte har fattat det. Så jag tänker Arnold plus typ 2, kanske 3 kycklingar till. Och då är bara frågan, vilka ska man ha? Det är ju 2 gråa, det är en gul och 2 svarta. Jag tyckte det var kul att ha liksom den gula, den svarta och den gråa. Så har man en av alla. Plus Arnold, då är det 4 stycken dock. Jag vet inte om det är för mycket work eller inte. Men morsan tycker det är skitkul att ta hand om kycklingen. Så det är väl hennes nya hobby lite kanske, vi får se. Jag får ju såklart också hoppa in där och hjälpa till lite, absolut. Jag fick äggen av Adam och hans föräldrar sa att de också jättegärna skulle vilja ha några kycklingar. Det var det de sa det, men ta några extra ägg här, om det blir kycklingar av dem så tar vi jättegärna dem också. Så jag antar att de tar väl typ 3 eller 4 stycken av de där kycklingarna. De har ju jättefint hönshus och så vidare som ni såg i den här videon. Så det blir nog bra, det blir nog bra. Men ni får jättegärna kommentera vilka ni tycker att jag borde behålla. Om vi behåller 2 stycken, då kanske det blir typ en gul och en svarta. Fast jag gillar en grå också, fan jag vill ha en av varje. Jag kan inte riktigt besamma mig. Hur som helst, det här var en jävligt lång video. Och om ni diggade det får ni jättegärna visa det genom att lämna en tumme upp och prenumerera på kanalen. Och by the way, nu på måndag som kommer, 5 juli, så kommer jag idag väg till Skåne. Jag är där i 2 veckor. Och när jag även är där så är tanken att jag ska lägga upp väldigt mycket mer videos än jag har gjort senaste tiden. Jag har varit väldigt inaktiv senaste tiden känner jag. Det har varit videos typ en gång i veckan, en gång var 10:e dag och så vidare. Och det är ingenting jag vill fortsätta med. Det kommer bli mycket, mycket mer videos nu. Tätare in på framöver här nu. Så det, jag har en tanke att jag vill köra en video varannan dag hela tiden när jag är i Skåne. I alla fall testa på och köra det en vecka. Och då får ni jättegärna skicka videoidéer eller bara säga grejer jag borde göra, filma som kan vara nice och så vidare. Så skriv ett Instagram DM eller skriv en kommentar här under på videon. Så är det bara likea varandras kommentarer om du tycker att någon har kommenterat någon bra idé och så vidare. Så då kan du lösa det, det vore svinkul. Och med det sagt om det här, tack som fan för att du kollade på videon. Må bäst, hörs vi och ses. Peace, my fucking out.